Tjallsammans, det är jag, Chris Banana, med ny video. Och som ni antar har sett på titeln så är vi alltså här med AIK mot SM-guld. Laget, det är laget, och guldet ska vi få. Alla kan försöka, men vi spöar dem ändå. Vi ska dominera, och krossa och gå på. Laget heter AIK. Och det här är alltså den tredje sista matchen i Allsvenskan och den kommer spelas borta mot Östersund som är ett väldigt bra motstånd och det är svårt att möta Östersund eftersom det är på bortaplan och med ett bra lag, det är kallt och ja, jag tror att det här kommer bli en väldigt tuff match. Men i slutändan kommer vi nog att lyckas vinna, men om vi vinner den här så ligger vi alltså 4 poäng framför Norrköping. Med 2 matcher kvar så det känns det ju ganska klart om jag ska vara ärlig när man har Sundsvall och Kalmar kvar. Om vi vinner idag så känns det ganska klart, men om det blir kryss eller torsk då kan fortfarande Norrköping komma ikapp. Det skulle vara helt sjukt i så fall, för jag tycker inte de alls förtjänar det om man ska se spelmässigt och så här. Absolut, de har vunnit mot oss, absolut de har vunnit mot Malmö, men fortfarande så har de inte visat allt det där. Jag tycker inte de är ett lag som ska vinna SM-guld för att de tappar poäng mot bottenlag. Vi har också gjort det för sig, men jag tycker de, speciellt igår mot BP, inte förtjänar vinster överhuvudtaget. Jag tyckte inte de var jättedåliga, så skulle vara väldigt tråkigt om vi tappar in det här nu vid slutet här, men det skulle vara helt sjukt om vi gör det i alla fall. Men det, vi får vara positiva, hoppas att det inte blir så i alla fall. Men det är alltså dags för Östersund. Måste vinna den här och vi vinner SM-guld så kan det avgöras på söndag. Så det är jävligt nice. Och jag ska tyvärr inte på den här matchen eftersom jag ska iväg imorgon, så jag hinner alltså inte åka upp till Östersund och så här. Plus att det är ganska långt dit och så här. Så tyvärr så kommer jag inte gå på den här matchen. Jag kommer se den hemma, kommer filma mina reaktioner och allt, så ni kommer få det. Om det ens blir mål i den här matchen, man vet ju aldrig. Men startelvan som vi kör med kommer att vara Linnér i mål. Sen har vi också Milosevic, Pertan Jansson, våra 3 musketörer där bak, vilket är jävligt nice. Sen tror jag vi har Rashidi, vi har Kristoffer Olsson, Ado, och sen har vi Dimitriadis. Och sen ute på vänstern har vi såklart Lindqvist. Sen forward har vi Henok Goitom och Tarik Elenossi som är tillbaks, och Ado också tillbaks från förra matchen mot Malmö. Det här är alltså en väldigt viktig match, och som ni såg där och som ni hörde så har vi typ vårt bästa lag. Det är bara Sebastian Larsson som saknas, men han fick ju rött kort efter det som hände i måndag, så jag tänker inte gå in mer på det. Alltså det har hänt, det har skrivit så mycket på Twitter, så mycket på fotbollskanalen. Det är bara fokus på det som händer. De skiter i frisparken och allting. Det är fokus på målgesten helt enkelt och så här. Alltså det är bara att glömma det nu. Nu kör vi mot Östersund. Nya tag, nya matcher. Kör vi. Och jag har inte frågat någon än vad de tror i matchen, men hittar alla resultat nere i beskrivningen. Så ska jag säga mitt här. Och jag vet inte, alltså det känns lite som kryss. Det känns som det kommer bli 0-0 eller 1-1. Fast jag vet inte fan, det känns som vi är taggade. Alltså de har haft en dag mer ledigt och så här. Men det är inget vi kan göra något åt liksom. Det är så det är och så där. Men jag tycker att jag tror inte vi kommer släppa in mål den här matchen. Det känns inte som det, och jag tror vi kommer absolut göra minst ett mål. Men jag kommer säga att det blir 2-0 matchen. Sen gör Henok, och Henok gör mål, och sen gör även Kristoffer Olsson mål, tror jag. 2-0 Kristoffer Olsson, Henok. Och vad alla andra tror hittar ni ner i beskrivningen. Det är alltså 3 matcher kvar nu. Det är helt sjukt att Allsvenskan snart är över, och förhoppningsvis avslutas den på bästa möjliga sätt. Så får jag hoppas det, och så här helt enkelt. Men jag vill inte att det här intro ska bli allt för långt. Jag tror jag har fått med allt jag vill säga. Men ja, nu går vi alltså in i den här matchen. Jag kommer filma alla reaktioner, så blir nice helt enkelt. Men nu kör vi över Östersund, så går vi ett steg närmare guldet. Kom igen, Gnaget. Inte dra någonting i onödan, något kort. Hoppsan. Ado, du ser det röda kortet. Det är krampaktigt ut senast, och nu är AIK nere på 10 man efter den där utvisningen på Ado. I och med detta samlar mycket folk på den första stolpen, och den hamnar där också. Dimitriadis gör 1-0. Det är Dimitriadis här. Fan. Kom igen, gå! Slå direkt! Som på Sundberg mot honom. Det har gått och finns där inne. Det är bra! Amin hinner emellan. Det är Sandersson redan och ett ring! Som började matchen, det var sen någon spelare mer än någon. Det var kanten av kanten.
Okej, första halvlek är slut nu och som ni såg där så leder vi alltså med 2-0 och jag går igenom halvleken nu, slipper vi göra det sen. Vi börjar tufft när Addo får ett rött kort. Enligt mig och enligt många så är det inte rött kort. Jag tycker det är max ett gult, minst ett gult i alla fall är det, men rött vet jag inte. Jag tycker det är lite fel av domaren, men han försöker väl förstöra lite glädje, men det spelar ingen roll för vi har två snabba mål typ 20 i 30:e någon gång på hörna, andra hörnmålet med Dimitriadis och sen en kontring. Olsson lägger in, backen försöker ta iväg den, Goitom med ett otroligt hårt och välplacerat skott, målvakten gör en bra räddning, men Elinossi är med på returen och lyckas sätta det i 2-0, vilket är riktigt skönt inför andra halvlek. Direkt när vi fick röda kortet typ 20-30 minuter in, då så låg vi ganska lågt och sen direkt efter vi fick det där hörnmålet så blev vi lite mer självförtroende i laget och jag tycker att vi ska hålla lite tillbaks men ändå fortsätta att spela det här vi gjorde efter hörnmålet, för jag tycker vi spelar mycket bra. Och Östersund, alltså jag vill inte jinxa något nu, men de känns inte alls bra. De har inte kommit till något farligt läge, en farlig nick med Islamovic, men annars har de inte varit alls bra. Och vad ska man säga, det känns inte som att vi släpper in 3 mål idag. Det känns som vi sämska för med oss ett kryss härifrån nu, men man vet aldrig, vi inte jinxa något heller. Så yes, vi får se hur andra halvlek slutar, men just nu ser det väldigt bra ut. Väldigt synd att Addo får det där röda nu när han också missar nästa match mot Sundsvall på söndag, vilket är väldigt tråkigt. Men Dimitriadis har gjort det bra, har varit nära 2 mål nu, gjorde 1 på hörna och så var nära på något långskott också. Så han är jävligt bra faktiskt, så kanske inte gör jättemycket, men ändå synd. Addo är en väldigt fin spelare som jag hade velat se den här matchen i alla fall. Men nu går vi in i andra och får till lite fler sköna reaktioner helt enkelt. Så går vi in i andra nu. Han har satt pipan till munnen. Och för den här matchen så AIK vinner med 2-1. Oj, vilken avslutning på den här matchen. Det blir lite dåligt snack mellan Per Karlsson och Linnér som leder till att Per Karlsson gör ett självmål. I mina ögon ser det ut som att Karlsson gör det lite svårt för sig själv, men Linnér ska fortfarande stå kvar på sin plats. De borde snacka lite mer och det känns som i det läget känns det som, eller det jag ser, känns det som det är Linnér som gör felet för att han går ut. Pertan tror att han är kvar där och sen det blir fortfarande en konstig nick. Jag vet inte vad jag ska säga, det blir lite onödigt spännande där. Men vi lyckas hålla i, Linnér gör en toppenmatch ännu en gång. Och jag har inget mer att säga liksom. Andra halvlek var otroligt tråkig fram till deras mål. Och de var inte alls bra i Östersund, men sen efter målet såklart så kommer de igång och är nära att göra 2-2. Men Linnér som sagt gör en otroligt fin match här vid slutet. Och AIK speciellt får en utvisning i 4 minuter, gör 2 mål, håller i. Och det här bevisar ju bara att vi är ju värda guldet liksom. Om vi vinner nu på söndag, som jag ska gå på också, det är helt sjukt. Om vi vinner den så kommer vi alltså att vinna Allsvenskan 2018. Men om vi kryssar så är det fortfarande chans för Norrköping, men då gäller att vi kan kryssa då eller vinna. Vi får inte torska mot Kalmar då om vi kryssar mot Sundsvall. Om vi torskar kan Norrköping fortfarande gå med 2 vinster som sagt de sista 2 matcherna nu. Men yes, det ska inte bli några problem nu på söndag. Vi ska bara köra över Sundsvall, ta SM-guldet och fira. Kommentera gärna om ni vill, om vi nu tar SM-guldet på söndag eller på den 11:e. Vad vill ni att vi ska göra som special på AK mot SM-guld? För det är liksom andra säsongen nu vi körde ju halva förra och hela den här, vilket är också jävligt nice att vi har filmat hela, vi har snackat om varje match, vi har gått igenom match för match och nu är vi här liksom en match från SM-guld liksom. Det är helt sjukt, men kommentera igen om ni vill ha någon slags specialare så vi kan göra det här på om SM-guld, sista omgången mot Kalmar. Så yes, men jag har inget mer att säga än att det är jävligt skönt det här. Det här bevisar ju bara vilken vinnarmentalitet vi har i klubben och laget och alla spelare på plan liksom. Det lägger in Avdic, kommer in och gör det han ska, vaktmästaren liksom. Och det är otroligt fint att se. Men nu gäller det bara att vi laddar om och vinner mot Sundsvall också. Då tar vi SM-guldet. Men annars vill jag tacka för att ni kollade på den här videon. Gillar den om ni gillar den, prenumerera på mig om ni vill se mer med mig. Så får det så bra. Så hörs vi alltså på söndag. Och sen kommer AK karriärläge också fram till Kalmar nästa söndag helt enkelt. Så tack för att ni kollade på den här videon. Ha det bra. Hej då.